Välkomna till Zucup. Dagens match mellan ankorna och ekorrarna är i full gång. Inga mål så här långt trots att ekorrarna har dominerat spelet hela tiden. Ankorna har knappt fått röra bollen. Ekorrarna är otroligt duktiga på att hålla kvar bollen. De har till och med snott den från varandra, vilket inte gjort det hela mycket lättare. Här kommer Johan Hassel mot målet. Nej, vad gör han? Han verkar inte vilja göra sig av med bollen. Han behåller den som om det vore en nöt. Han tänker spara den för vinteriden. Han kan helt enkelt inte kontrollera instinkten att hamstra inför vintersömnen. Hans lagkamrater verkar inte gilla det här och... Oj! Han blir fälld. Och kära någon, jag tror det börjar bli en livlig diskussion nere på plan. Ekorrarna verkar helt ha glömt varför de är här idag. Och publiken jublar och det här är värt entrépengarna. Alla vill visst ha en bit av bollen. De är värre än människor. Ankorna klagar hos domaren och vem kan klandra dem för det? Men... ja, han verkar inte kunna göra någonting åt saken. De är alldeles för upptagna. Och så går bollen sönder och ekorrarna slåss om bitarna. Ekorrarna är knäppa. De är nötknäppa. Och nu är det dragkamp framför målet. Och där... där sparkar Johan Stupido Larsson in en av bitarna. Han gör mål! Och där går slutsignalen. Det är över. Vilken makalös match. Och publiken jublar och är alldeles vansinniga. Och nere i målet slåss ekorrarna fortfarande om den sista biten. De har inte hört att matchen är slut. Detta är helt makalöst. Men du, Bo A. Orm, det var en knapp seger och vann med 0,09 mot ekorrarnas 0. Det är du. Och varmt välkomna igen alla sportfanatiker till Zucup och dagens match mellan bläckfiskar och flodhästar. Inga mål så här långt och det är flodhästarna som går till anfall. Flodflippo passar till Fetläpp. Fetläpp går själv, bara två försvarare kvar. Och han fälls helt regelvidigt. En mycket tråkig sak. Och domaren drömmer till straff. Flodflippo lägger upp bollen. Målvakten väntar koncentrerad. Och det är ett bra skott och en fin räddning. Returnerar bollen till andra sidan och det är mål. 1-0 till bläckfiskarna. Vilken brutalt snabb kontring. De pussas så det stänker ända hit. Flodhästarna börjar på nytt. Passar till krossan och herregud, han har trassat in sig ordentligt och bollen går till Fetläpp som passar till målvakten som överlistas av strypan. Det är 2-0. Men ändå är inte matchen slut. Flodflippo går till anfall. Ett skott. Och bläckfiskarna måste hålla ögonen öppna här tror jag. Vilket fruktansvärt misstag. Han trodde strypan var en bollen. Och där sker samma misstag igen. Och domaren ser inte ett smack. Nu är förvirringen total. Hela planen är ett enda kaos. Jag har ingen aning om vad som händer just nu. Flodhästarna går till anfall och alla dribblar med bläckfiskar istället för den riktiga bollen. Och målvakten, vad ska han göra? Han går upp i 6-dubbel spagat för att stoppa dem. Men de åker in i målet allihop. Och vad håller domaren på med? Vad gör han? Förutom att ramla. Han tror också att bläckfiskarna är bollar. 3, 4, 5! Det... och där går slutsignalen. Slutsignalen har gått. Vem vann? Där hände det och i så fall hur? Kommentar, tack. Kirre Raff. Men du, Bo A. Orm, det kommer att gå åt mycket bläck till alla tidningsartiklar som ska skrivas den närmsta veckan. Och välkomna igen alla sportintresserade till dagens match i Zucup mellan tupparna och ormarna. För ögonblicket står det 0-0 men det fantastiska ormlaget går ut i anfall. Men vad nu? Det där var ju helt och hållet regelvidigt. Och domaren låter det passera som om ingenting har hänt. Han skulle ju ha dömt straff. Där tar Johan spottkobran Larsson bollen. Ja! Va? Han blir utvisad. Hur kan han visa ut en orm för handpassning? Det kan inte vara sant! Han blir utvisad! Va? Han har blivit alldeles galen ut med domaren! Som tur är så har orman en lysande målvakt som koncentrerar sig. Och gör en underbar räddning! Och vad gör han nu? Jo, han gör mål! Ett fantastiskt mål! Det här visar hur överlägsna ormarna är. Va? Han blåser offside! Vilket makalöst fusk! Det här är ju otroligt, vilken vanära! Eftersom jag råkar veta vad hönslaget gjorde sent igår kväll med några unga och vackra. Farmar höns i ett av hönshusen nere i Röjningsdistriktet. Men, vad... ja, det där är ju inte min sak.
Och under tiden så har det fantastiska ormlaget lagt upp ännu ett snyggt anfall. Och där gör de ännu ett otroligt vackert mål. Bra gjort, grabbar. Där fick de någonting att kackla med fruarna om. Och där går slutsignalen och ormarna vinner med 1-0. Och där försvinner hönsen ut efter tuppen. Vad har du för kommentarer, Raff? Men du, Bo A-orm, jag tyckte mer det liknade ett hönshus än ett fotbollsstadion idag. Vilket kackel. Varmt välkomna alla sportintresserade till dagens match i Sokap som står mellan strutsarna och kråkorna. Det står 1-0 till strutsarna och de har övertaget för ögonblicket. Kråkorna når dem knappt till knäna. Oj, kära någon, vad händer här då? Det cirkulerar ett otrevligt rykte om en del av journalisterna här idag, ja, om att de skulle försöka påverka spelet till fördel för kråkorna. Ja, man kan ju undra. Det är emot all journalistisk etik att favorisera någon i sportsammanhang. Det är helt enkelt fel. Och ja, kråkorna gör mål. De har kvitterat. Nå, vad tänker nu domaren göra? Jaha, där har vi svaret. Och strutsarnas tränare vill göra ett utbyte. Det är målvakten som kommer att ersättas av ingen mindre än Cleopatra. Under tiden går strutsarnas starka trea till anfall. Det ser bra ut. Men vad är det som pågår i målområdet? Jo, det är den vackra Cleopatra som gör en striptease framför målet. Kors i taket. Vilken kropp för att vara målvakt. Hallå? Va? Ja. Okej, jag ska annonsera. För den som vill veta så har strutsarna just gjort sitt andra mål. Men nu är tillbaka till Cleopatra. Det enda hon har på sig nu är två fjädrar. Nej, en fjäder! Vilken spänning! Och hon tänker ta av den. Ja! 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 Nej! Där gick slutsignalen och Cleopatra skyndade tillbaka till omklädningsrummet. Vi var en tiondel sekund ifrån ett historiskt ögonblick i fotbollssporten. Vad är din kommentar nu då, Kirre Raff? Men du, Bo A, hon ba, och du, va, men. Välkomna alla sportintresserade till Sokap, där dagens match mellan flodhästar och strutsar är i full gång. Strutsarna är i en fantastisk form och de leder med 1-0. Mamsell till Lolita möter flodflippo och fetläpp. Och vilket fotarbete hon har, Lolita. Hon fintar dem totalt. Och nu är hon uppe i målområdet. Och där har vi målvakten. Och han blir helt betagen av Lolitas behag. Spänningen stiger och det är mål! 2-0! Och här signalerar man ett byte. Nej! Inte bara ett, han byter ut hela laget. Det har jag aldrig varit med om förut. Det nya laget kommer ut på plan, de ser fräscha ut. Och de här kommer säkert inte att förföras det minsta av strutsarnas fotarbete. De ser ganska förföriska ut själva. Och målvaktens ansträngningar här ger inget som helst resultat. Vilket skott, det är mål! 2-1! Strutsarnas tränare reagerar direkt. Han signalerar ett byte också. Vem är det som ska in? Det är Leather Jackson! Vilken match! Man kan knappt... Vad ska hända härnäst? Leather Jackson är uppe i målområdet. Vilken bollkontroll! Titta bara! Och målvakten ser inte allt för självsäker ut. Och Leather Jackson skjuter. Och det är mål! Där sitter den! 3-1! Och där gick slutsignalen. Vad har du nu att säga om det här, Kirra? Ja, det är när man ser sånt här fotarbete som man tycker att fotboll borde bedömas för konstnärlighet och inte bara för mål. Varmt välkomna alla sportvänner till Sokap, där dagens match som står mellan djungelelefanterna och de med vetenskaplig genteknik framtagna laboratoriemässen är i full gång. Fin nick där utav TXH11. Ja, det här är ett mycket erfaret lag. Men kan vetenskapen stå emot elefanternas råstyrka? Vad nu? Nej, jag tror knappast det. Elefanterna är på anfall här igen och målvakten AXT03 förbereder sig på sitt speciella sätt. Men det räcker inte. Elefanterna ångar rakt in i mål och det är 4-0. En av mössen skadades under anfallet. Han går av plan. Jag kan inte riktigt se vem det är.
Det är FHX14 och han ersätts av, låt mig se, vem blir det? Det blir den lille ättrige Pip, ja! Det är Pip som kommer att ersätta FHX14 och han verkar ha en omedelbart effekt på elefanterna till publikens stora förtjusning. Han gör bort dem totalt! Och han bryter igenom. Och han är helt ensam i målområdet. Elefanternas försvar är helt paralyserat, deras enda hopp verkar vara, men vad i hela... Här kan ni inte ramla! Vi har ett tillfälligt tekniskt problem. Det är mus i huset! Hjälp! Det finns ingen katt! Åh, ni. Bo och Orm är tillbaka nästa gång. För närvarande är han lite pressad, tror jag. Ja, jag tror det. Varmt välkomna alla sportvänner till Zoo Cup, där dagens match som står mellan kängurorna och rävarna är i full gång. Här möts två helt olika stilar. Kängurornas raka anfallsspel. Och rävarnas list och finess. Oj, han verkar tro att det är början på första ronden. Oj, oj, oj! Det är ett fint skott och det är mål! Ett makalöst skott av påsen junior. Och påsen ersätts nu utav säcken. Som, oj vad han var stor idag. Avspark bryter där till säcken som passar till, oj då, till Mikkel. Vilken dålig pass. Och Mikkel är nere vid målet och nu är det bara Boomerang som kan stoppa honom. Och det är en underbar räddning av Boomerang junior. Utspark till säcken. Som gör självmål! Han har verkligen en dålig dag idag. Vilket slag för kängurorna. Men det är inte säcken. Det är ännu ett trick av rävarna. Och det är rött kort. Helt rätt. Nu är det frispark. Muren stoppar. Tillbaka till boxen. Men vad är nu det här? Bollen studsar genom försvaret alldeles själv. Och det är mål! Ett märkligt mål. Och... av boxaren junior som var inuti bollen hela tiden. Jaha, och där är det slut. Slutsignalen ljuder och rävarna verkar inte vara helt nöjda med domaren. Och det var ju en konstig match, eller vad säger du, Kidde Raff? Men du, Bo A. Orm, det är klart man kan ha synpunkter. Men att göra en tupp till hackkyckling, det är att gå lite för långt. Välkomna till Zuka, mina vänner. Där dagens match mellan tjurarna och igelkottarna är i full gång. Tungan till svansen. Ner på mittfältet till rumpsteg och igelkotten Kaktus går emellan och spräcker bollen! Och det är 17:e bollen så här långt i matchen. Men domaren ger dem en ny som garanterat ska hålla, säger de bakom mig. Det var på tiden. Lång boll ner till tungan. Vindar till Kassler som nickar. Piggelin räddar! Snyggt räddat och utspark ner på mittfältet. Kaktus är det som väntar på den. Kaktus till Tagge. Brytning av filén. Och Tagge igen. Han är alldeles ensam. Nu gäller det bara att lura tjurskallen. Och det är mål! Det här är en tuff match. Ingen finlir precis. Och den är långt ifrån avgjord än. Tjurarna är tillbaks nu i ett brutalt anfall igen. Och det riktigt lyser kvittering i ögonen på dem. Han är... Skott av filén. Och Piggelin räddar. Situationen är en aning tillspetsad här. Jag tror att Piggelin försöker provocera filén. Jajamän. Och där blåser domaren. Och det är rött kort för filén. Filén verkar inte vara helt nöjd med det domarbeslutet. Nej, han är helt klart missnöjd. Och matchen är slut. En match som var långt ifrån förutsägbar. Eller vad säger du då, Kirre Raff? Ja. Men du, Bo Aurum, vi får nog skylla på domaren som visar rött kort. För jag tror inte rött är den bästa färgen att vifta med framför ögonen på en ilsken tjur. Eller hur? Välkomna kära sportvänner till Zoo Cup, där matchen mellan hundarna och katterna är i full gång. Hundarna har bollen. Knähund passar till finhund, stoppas av Misse som klöser finhund. Han måste ju få ett rött kort.
Nej, det blir bara en muntlig varning. Och han biter Misse. Elakt fin hund. Mycket elakt. Och Misse bärs av plan i ett tillstånd av chock. Och ersätts av Lusse. Lusse har bollen. En fin genombrytning och hundarna verkar inte kunna hänga med riktigt. Och han närmar sig mål. Och han skjuter och vakthund räddar. Det blir retur till Lusse igen. Och det är mål! Hundarna svarar ögonblickligen med ett utbyte och in kommer Exemfido. Exemfido sparkar av till Miao Miao. Och Miao Miao till Spinne. Spinne till Långsvans. Men i slutändan så är det Exemfido som tar bollen i alla fall. Och han tar sig upp till mål. Och det är mål! Men vad händer nu? Alla spelarna håller på att klia sig. Hela matchen har liksom stannat av. Nej, vänta, nu händer någonting. På domarens rygg är det någonting som händer. Det är loppor, det är exem. Förlåt mig. Vi har visst tappat kontakten för ögonblicket. Ja, ni, när man får se sånt här fint fotbollsspel är det inte konstigt ifall det börjar klia i speltarmen. Eller hur? Varmt välkomna kära sportvänner till Sokap där matchen mellan elefanterna och flodhästarna är i full gång. Och det är flodflippo till fetläpp och humpe till dumpe. Och här ser vi den mycket professionella domaren här Tupp som är ute på plan idag trots en mycket svår förkylning. En underbar genombrytning här utav fetläpp och han är framme vid målet nu. Det här ser farligt ut. Och han skjuter! Och en otrolig räddning av Delirium Tremens med vänstra öra. Och idag har... Han blåser upp i nättaket! Vilken makalös otur för elefanterna! Men de sätter sig inte och gråter för det. De går till anfall igen. Nu måste de klara flodhästarnas tuffa försvar. Och där är bollen tillbaka på elefanternas planhalva. Men Delirium Tremens är där och ja! Det är mål! Ett lika! Flodhästarnas avspark. 2-1! Två lika! Vilken makalös match! Och där går slutsignalen. Publiken har varit deltagande idag. Det är bara att tacka. Men du, Bo A. Orme. Man ska inte tro att matchen är slut bara för att man ligger under med ett mål eller två. Gör man det så kan det vara förkylt, eller hur? Välkomna kära vänner till... Sokap där matchen mellan kängurorna och kackerlackorna är i full gång. Det är 17-0 till kängurorna. Kackerlackornas spel är helt nedtrampat. Men jag måste passa på att säga att de är väldigt tåliga. De verkar nästan okrossbara. Och det där var väldigt fult av Påsen Junior. Det blir rött kort för Påsen. Och offret bärs av plan. Och han ersätts av Mimmi Våp. Kackerlackorna går till kontring. Och ser man på, kackerlackorna förökar sig inför våra ögon. Och säcken protesterar hos domaren, men det står ingenstans i regelboken att de inte får göra så. Och under tiden har de tagit sig upp i målområdet. Och det är ett kollektivt skott av kackerlackorna. En tursam räddning av Bumerang sparkar ut till boxen, till påsen, till säcken. Och säcken är fri framför kackerlackornas mål. Det här kan betyda mål. Ja! Nej! Vilken räddning! Och snart drunknar vi i kackerlackor. Mimmi Våp jobbar bra där inne någonstans. Kackerlackorna går till anfall igen. De måste jobba hårt om de ska hinna i kapp. Det är rena tidvattenvågen. Och där satt ett fint mål för kackerlackorna! Och där gick den! Där gick slutsignalen! Och vinnaren är i... Vänta ni bara. Vi hade tagit om en förlängning. Ja, ni. Jag är böjd att hålla med kackerlackorna. Hade matchen bara varit lite längre så hade de faktiskt vunnit.
eller hur? Välkomna kära sportvänner till Sukup där matchen mellan kängurorna mot aporna är i full gång och man vet knappt vem som är vem. Aporna apar efter minsta rörelse som kängurorna gör, vilket börjar gå dem på nerverna. Påsen är och klagar hos domaren. Som ingenting kan göra. Nu har påsen förlorat tålamodet. Han försöker strypa motspelaren. Oj, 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 oj. Och han blir utvisad och går av plan. Och en apa härmar honom och går av plan han också. Och här är säcken med sin skugga. Och säcken ger bort bollen till aporna. Humpe till Dumpe. Som härmar säcken och sparkar ut bollen. Aporna härmar allt vad kängurorna gör. Det är säcken igen. Och vad i hela fridens namn gör han nu? Det är självmål! Han måste ha gjort det där med vilja. Han är en mycket intelligent spelare. 1-0. Och det är säcken igen. Och han lämnar ifrån sig bollen igen. Han hoppas antagligen att aporna ska härma honom och göra ett självmål. Men det gör han inte. Han gör något mycket smartare. Han sätter fart mot kängurornas mål. Och han sätter den. Det är 2-0. Han fick säkert att framstå som en dum apa. Men du, Bo A-orm, man kan väl säga att apan fick säkert att framstå som en dum apa. Eller hur? Och välkomna mina kära sportvänner till Sukup, där matchen mellan mullvadarna och maskarna är i full gång. Stämningen är på absolut toppnivå. Slipprig tar bollen till Mulle. Som kontrar. Brytning där av slingran. Till masken Max som möter Drillan och Falköga. Och det är en makadels bollkontroll där av Max som helt enkelt slingrar sig förbi försvaret fram till målvakten Johan Jordfräsen Larsson. Han går ut och vilken kollision! Det verkar allvarligt. Max har bokstavligen klyvts i två delar. Men han hämtar sig snabbt och han passar till sig själv. Och det är mål! Vilket radarpar de är där, Max och Max. 1-0 till maskarna. Mullvadarna gör avspark. De verkar ha bytt taktik och spelar nu ovan jord. Ja, och som ni vet är Falköga som nu har bollen en aning närsynt. Och han tar fel och skjuter rakt in i spelartunneln. Ja, det blir utkast för maskarna. Mulle bryter direkt och går under jorden. Och har inte speciellt bråttom att komma upp. Bollen är försvunnen och domaren kallar på en av linjemännen för att få reda på vad som pågår där nere. Och jo, man har hittat bollen på en gång. Spelet kan fortsätta. Ja, men där går slutsignalen. Och maskarna slår mullvadarna med 1-0. Vad har du att säga om det här, Kidde Raffe? För det var ju en ganska spännande match, eller hur? Ja, får höra vad du har att säga, Kidde. Ja, du Bo A-orm, att lägga så mycket av sitt spel under marken, det tror jag faktiskt är att gräva sin egen grav. Välkomna mina kära sportvänner till Sukup där dagens match mellan strutsarna och hönsen är i full gång. Och det är inga mål än så länge. Vi ser två helt olika spelstilar, strutsarnas raska artistiska bollspel. Och hönsens mer taktiska, charmfulla teknik. Långhals är nu i position framför hönornas mål. Men domaren blåser offside! Strutsarna tycker förstås att det här är helt fel och jag håller med. Och Långben får rött kort! Det står helt klart vart domarens sympatier ligger i den här matchen. Han favoriserar hönsen, det må jag då säga. Efter avspark kommer Klara Klubb fri upp mot mittfältet. Och hon snubblar på bollen. Straff! Det är ju rena skandalen! Klara lägger straffen och hon missar. Det finns någon rättvisa trots allt. Jag hör här bakom att strutsarna ska göra ett byte och in på plan kommer Cleopatra, ett riktigt proffs. Oemotståndlig. Till och med för domaren herr Tupp. Jag tror hönsen känner på sig att matchen glider om ur händerna och det kan man ju förstå. Cleopatra framför mål nu.
Vilket fotarbete? Hur ska hon klara målvakten nu då? Vilken blir hennes taktik? Hon ber domaren att han ska visa ut målvakten. Och han gör det! Hon står inför öppet mål! Och hon gör mål! Nåja, än är inte slut. 30 minuter. Va? Slutsignal! Det kan inte vara sant! Vad har du att säga om det här, Kirraff? Men du, Bo A. Orm, det är ju helt klart att det här Tupp är en riktig hönshjärna.